Ma... Man vill ha den här spaken. Upp och ner spaken. Där. Okej. Okay. Vad tänkte jag idag? Jo, jag tänkte så här. Vingsjöpåskor. Det finns ju tre stycken som är väldigt vanliga allmän spelare. Och det är alltså polska efter Nylandspojkarna. Nylandspojkarna, de bodde i Vingsjö. Någon gång sekelskiftet 18-19. Eller jag vet inte exakt. Men 1920 någonstans, på 20-talet någonstans. Då emigrerade de till Amerika. Och vad de gjorde där, det vet jag inte. Jag har läst om det, men jag har glömt det. Men på 40-talet, då kom de tillbaks på besök. Och då var de med på en sån här spelmanstävling. Son anordnade ju spelmanstävlingar. Eftersom man redan då, alltså tidigt 1900-tal, ansåg att svensk folkmusik höll på att dö ut. Så det anordnades spelmanstävlingar och det var de här bröderna Nyland med. Och fick en silvermedalj tror jag det var. Mm. Sen åkte de nog tillbaks tror jag. Och sen vet jag inte mer. Men de där tre låtarna är väldigt allmänt spelade. Och de kallas för nerifrån, uppifrån och mittemellan. Och det har att göra med startton. Nerifrån. Börja på A, går i A-dur och börjar på det mörka A-et. Uppifrån går också i A-dur och börjar på det ljusa A-et. Och mitt emellan, den går i D-dur mest tror jag. Och den börjar på lös A-sträng. Nerifrån, uppifrån och mitt emellan. Så. Och det här med sonmärkesuppspelningar, så jag ska inte göra någon lång historia av det, men om du tittar noga så har jag en liten prick där. Det är ett simborgarmärke. Så nu vet du det. Okej, Nylands nerifrån. Thank you.
Ja, ska vi ta det där? Det är ju ett ställe i andra reprisen som de allra flesta spelar i första läget. Och det går ju bra om det går sakta, men Bingsjölåtar brukar gå ganska fort. Så det där blir alltid väldigt sulligt, särskilt om man är många och spelar. För en del spelar och en del spelar. Och det finns olika lösningar. Men det blir alltid en jädrans massa strängväxling hela tiden. Både på D-dur-ackordet och A-dur-ackordet så blir det strängväxling hela tiden. Och då har jag löst det så här. Hitta A där. I tredje läget. Och sen. Men därför att jag spelar sakta. Jag är inte bra på att spela i läge, men jag är ännu sämre på strängväxling. Så det där är min lösning på det där. Och det får jag absolut inget sånmärke för. Så är vi tar en. E, lös E-sträng, och så hittar du där A. Här får man vara beredd att justera. Och så A, D, Fis. A, Cis, E. Tillbaks med pekfingret. A, D, Fis. Man kan ta D-strängen till hjälp. Hör att man ligger rätt. Och det här blir då i andra läget. Okej, nu tar jag den sakta. Utan drillar eller konstigheter, bara meloditonerna.
Så. Ja. Jag får väl en chans till på. Det är ju så här med binge att det spelas ofta väldigt fort. Men vad som är lagom fort, fråga de som dansar. Eller tänk dig själv att du ska en, två, tre. Du ska alltså komma i samma färdriktning. En, två, tre, ett. Och nästa etta ska du vara i samma färdriktning. Okej. Ja, det är bara en än så länge, men det kommer fler, hoppas jag, om jag inte tröttnar. Men, ja du vet ju, det är ju din version som är det som räknas. Inte vad någon jury bestämmer att så där spelar man för 200 år sedan och då måste man spela likadant. Nej, glöm det. Tack för idag.